Hej allihopa! Idag tänkte jag köra No Mirror Makeup Challenge. Och ja, till detta så behöver jag givetvis makeup och vara osminkad. Så ja, det är därför jag ser ut som jag gör, om ni undrar. Och jag ska nu visa er, för att jag har ju en speciell mockajäng på min kamera. Så ni verkligen ser att jag fäller bort den. Jag ska ta bort paddan också, så det är ingen fara. Ska vi se här, så ni ser. Så jag själv ser. Ni ser att det är en liten skärm som jag kan se på. Så den ska jag fälla ner nu. Så ni ser. Och fortsätta filma. Nu hoppas jag att det läget är kvar. Och jag lägger undan iPaden, mobilen. Lägger den. Den andra systemkameran har ju ingen sån. Så det är därför jag inte har en länk till filmning. Och även den här produkten Isadora solpuder har ju det här. Så att jag kommer få antagligen göra så här. Jag vet inte riktigt. Men ja, vi löser det här på något sätt. Så, nu kör vi igång. Ja, det jag börjar med varje morgon är att jag kör en BB cream. Kanske ska man borsta den här. Alltså jag brukar inte använda borste. Nej, jag använder händerna. Då känner jag åtminstone vad jag gör. Jag kan sitta och prata med den. Jag har aldrig gjort det här förut, någonsin. Så jag vet inte hur det här kommer bli. Jag är lite rädd för att lägga kontringen, faktiskt. Eftersom att det är där det kan bli problem. Och jag är ingen makeup-artist, men ja, vad ska jag säga? Vi får hoppas att det här går bra, helt enkelt. Så fortsätter jag och spackla fejan och försöka göra rädda det som går att räddas kan, så att säga. Så ja, vi fortsätter. Det här är, just det här är en bibelgrund, det här kan du köpa på apoteket, den heter Eiko. Iso, ingen aning. Och den, jag vet inte vad den kostar faktiskt, 59,70, ingen aning. Den är jättebra tycker jag. Jag använde en annan förut som var gul. Anledningen till att jag brukar ha en borste här som ni ser, men eller det kanske är fusk, vänta vi så här. Åh herregud, det här kommer inte sluta bra, känner jag redan nu. Baby, it's easy if I count and got the three.
tror det blir bra. Jag har ingen aning om hur det här blir. Och nu när det fanns en låt här och till detta avslöjande så måste jag ha en Red Bull. Annars kommer jag väl dö. Så ja, nu kikar vi. Där, jag måste kolla. Alltså i kameran ser det helt okej ut. Ja, det är lite mascara här. Den kan beta bort. Skit, nu är det fel. Men annars... Alltså det ser ju ganska... Det är lite konstigt här fram. Men jag tycker ändå jag lyckas ganska bra. Kanske lite för mörkt här, men ja. Men jag tycker faktiskt det gick jättebra. Alltså ändå, jag tänkte att jag skulle se ut som en clown när jag hade gjort det här. Men jag tycker ändå det ser ganska ok ut, så att säga. Och jag kommer att, ni kommer se att jag sitter och pratar. Nu sminkar jag mig med spegeln, men nu har jag ju sett hur det ser ut. Så jag ska gå på stan sen, tänkte jag. Och det går ju faktiskt att gå så här. Jag ska bara fylla i det här. Jag tycker absolut det här var... Om ni vad heter, tycker det här var roligt att se, gör gärna det här själva. Det var mycket... Alltså man känner sig helt handikappad till viss del. Eftersom att man har spegel, man vet exakt vad man ska göra egentligen. Nu var det ju inte bra alls när jag gjorde det med spegeln. Nu var det nästan sämre. Alltså prova, verkligen prova det här. För det här var faktiskt himla skoj. Om man bortser från det här. För det här klantar jag ju till mig nu i efterhand. Men shit ändå. Alltså jag trodde jag skulle typ ha mascara lite här och var. Vilket jag hade för sig här. Men alltså ändå. Jag tycker ändå det var helt okej. Okay, alltså helt okej okay, bra för att vara mig. Så om ni tycker det här var roligt. Så tycker jag absolut ni ska prova. Och som sagt, jag sminkar mig upp med. Eller fixar till de här små felen. Nu efter. Men vad fantastiskt. För att jag ska på stan som sagt, men så jag ska bara fixa en sista grej, men absolut, om ni tyckte det här var roligt och tyckte att liksom, jag tyckte ändå att jag kommer inte klippa någonting i videon medan spola upp videon, alltså öka hastigheten, men shit, jag trodde det skulle bli ännu värre. Det är foundation i hela ansiktet. Det enda som sagt jag har här, det är liksom här. Jag har mascara. Men det kan man liksom peta bort om man vill. Men som sagt, jag hoppas ni gillar den här videon. Och det var faktiskt, det kändes mycket läskigare än vad det var. Och jag hoppas ni tyckte om den. Så får ni ha jättebra, så hörs vi sen. I en annan video. Puss, puss.